Hallå, hallå! Varmt välkomna denna fredagkväll till oss här på FZ. Tjena Risefall, läget? Ber om ursäkt, som telefon lät. Så, nu är allt bättre. Läget. Själv är jag... ja men, det är lugnt. I get it. Kul att du tittar förbi. Tjena Kol. Läget? Och hej Valdemar. Kul att ni är här. Läget Valdemar. Här sitter vi nu och ska avnjuta denna så härligt headset. Så jag försöka strunta i det. Vi ska nu lira lite Syberia. De släpptes idag. Vilket ska bli otroligt spännande. Hej Syberia! Läget med dig? Så ska jag ignorera. Ja. Första intrycket. Musiken är fantastisk. Ja, vad ska vi prata om? Vi väntar ett par minuter till i vanlig ordning innan vi drar igång. Vi kan faktiskt ta och titta här. Framtidssyftet med att telefonen var här. Jag hade dragit upp så jag tänkte vi skulle titta på beskrivningen av Syberia. För de som inte alls är bekanta med det. Om jag kunde hitta det. Ja, här har vi den. Direkt från Wikipedia. Som vi alla vet att man kan lita på. Tack för att du sa något. Vitterhetsakademin. Det är jättebra att ni säger något. Vi ska se om vi hittar något. Så här. Är det bättre? Jag tror jag får göra det till min grej. I varje spel att gå in och dra ner volymen till hälften. Men det är jättebra och tacksamt att ni säger till. Hej, attack Mac. Läget denna fredagkväll. Vi sitter här och är taggade. Och jag hittade precis åt nu när jag hörs. Så ska vi läsa bara kort plotten bakom Syberia, The World Before. Vi kan läsa lite fakta här. Dela med oss av den. Utvecklat av Microids. Syberia är ju en spelserie. Och rätta mig om jag har fel, men jag har för mig att det är Syberia 1, 2, 3 tidigare. Och det här är då liksom 4, eller vad jag ska säga, fast den heter inte 4. Den heter Syberia, The World Before. Jag höll på att säga The New World. Det är något annat. Finns inte. Får se. Attackmack. Lugnt, arbetsveckan avklarad och hunden rastad. Så nu blir det ett par timmar framför datorn. Men det lät jättekul, cool. Jag hittade ett av mina favoritspel någonsin idag. Vilket då? Vadå? Blir jag taggad. Det är alltid kul att höra när någon hittar något som bara fantastiskt. Nu har klockan tickat. Det börjar dra sig. Tänkte jag ska läsa vad man kan hitta om spelet, alltså som en plott sammansättning. Vegan 1937. Donna Rose är en 17-årig flicka som
är i begynnelsen av en briljant karriär som pianist. Det här är fantastiskt. Jag tar det på svenska, men texten står på engelska. Så det blir lite si och så med översättning. Hula Baloo, tjena! Lost Dimension. Okej, vi avslutar det här fort nu. Hur som helst så börjar skuggorna hopa sig över hennes framtid när fascisterna hotar. Det fascistiska hotet hänger över Europa i gryningen av andra världskriget. Sen är det så jag antar att det är ett hopp något vis. Taiga 2017. Kate Walkers överlever så gott hon kan i saltgruvan där hon satts till fånga när en tragisk händelse slänger in henne i ännu ett äventyr där hon letar efter sin identitet. Tackar mina damer och herrar. Nu tycker jag vi kör. Jag är jättetaggad. Jag blev faktiskt supertaggad också när jag såg hur det ser ut. Så nu ska ni få titta här på spelmenyn. Tada! Lost Dimension. Originalet kom till PS3 och Vita under 2015 och sen till PC 2017. Där har vi ett tips allihop. Lost Dimension. Gammal goding. Tycker hon ser trevlig ut. Här. Bara så. Som sagt, mysig musik. Och så vidare. Vi ska se. Jag prövar att inte ratta något i inställningar. Och så ser vi hur det går. Alltså jag måste, förlåt mig. Där. Jag är galen på håret. Ursäkta. Nu kör vi. New game. Spring 1937. A young woman runs through the streets of Vegan, the capital of a small central European country. Her name is Dana Rose, and she must arrive on time for a very important event. Jag gillar redan här bara. Löven är ju fantastiska. Det här, det ser verkligen ut som om det bara någon har tagit löv och släppt ner. Så är nu cool. Innan vi går vidare här. Tänk typ XCOM med mer djup på RPG-element. Och medspelet är unikt. Alla genomspelen. Det låter som en pangträff. Kolla upp det. Då kör vi. Då kör vi. Bra. Jag inte heller vatten på datorn. Så det är bra. Fantastic. Continue. Det här ska vi säga ska tydligen gå att spela med kontroll. Men det tänker inte jag göra. För jag är liksom allas vår waka mus och tangentbord. Men det ska gå. Just so you know. In loving memory of Benoit Sokal. Det är fint. Jag blir alltid lite rörd när jag ser sånt där. Det är så vackert. Very good point. Jag ska inte spela det. Har vi sådana spårvagnar kvar i Sverige någonstans? Där var kul. Den där It's Tin Man från Trollkarlen från Oz, fast han är inte i tin. Det är inte en man.
grafik, bra utseende i ett point and click-spel. Måste jag säga. Det brukar bara vara tillägnat, känns det som, mest AAA games. RPG games. Som renodlat. Ja, precis. Vitterhetsakademin. Som Half-Life. Börjar också i en spårvagn. Gör det. Pinsamt för jag. Men wow! Jag kan klicka. Okej, jag kan inte... Ja, men det är ju point and click. Det är bara datamus. Tror jag. Det blir bra. Kan jag bara använda. Baumgartner. Baumgartner. Någon som vet vad det betyder. Ska vi klicka? Vi kan pröva klicka. Ja. Det här var ju behjälpligt. Kan jag... Nej, okej, jag kan inte gå dit. Kan jag... I need to hurry. Frau Beckmann said she will be waiting for me on the square at the top of the main street. Nyfiken här. Ja, det här är ju settings, eller hur? Ja, det var settings. Jag behöver inte bry sig just nu. Objectives. Men den är mysigt gjord. Den är knuten. Vad kul. Okej. Ska jag läsa det här? Högt. Men det tycker jag. Åtminstone den här. Sen ser vi hur relevant det blir eftersom. För det kanske är så att dagboken typ samlar ihop ledtrådar och sånt. Så här nu för att få en första så. Apropå spårvagnen. Vitterhetsakademin. En modernare variant. Kanske mer lik en linvagn. Får kolla upp det. Men det kör vi. Dana's Diary. May 23rd, 1937. 7:30 a.m. There had to be an important event for me to begin this diary. So the big day is here. I've been chosen among all the students at the Music Academy to play the swan song, the Hymn of Wagen, on the main square. Det är det. Ja, där står det. Der Schwanensang. Didn't sleep last night. Feeling terrified. Can't even bring myself to play that beautiful melody again before leaving. What does it matter anyway? My fate will be played out later today at 12:15 precise. There's always a big crowd on the square for the occasion. 8:30 a.m. Not butterflies. Visst är det står. Någonting butterflies. Couldn't eat a thing for breakfast, even though mother made her delicious chocolate and apricot sachertorte cake that I usually adore. Hej Waka! Det är läget. Går det bra? På tåget? Hur skvallrade jag? Jag råkar veta att Waka är på tåget. Vi håller på och läser igenom här första så man ska få en slags bakgrund till var vi är. För vi har bara startat. Vi åkte en sån här spårvagn som var i städer typ. Vad kallar man dem? Är det någon som vet? Min hjärna frös. Vi har bara kommit ut. Vi har beundrat utseendet lite grann. Men nu då för att få en bakgrund. Det var underbart. Wait, does this take place in Vienna? Oj, svenska, just det. Ja, det är svenska. Jag läser det på engelska bara för att jag är ingen höjdare på översättande till svenska. Så här på rak arm. Men, får se. Couldn't eat a thing for breakfast, even though mother made her delicious chocolate and apricot sachertorte cake that I usually adore. Welcome to skratta åt min
hysteriska tyska. My parents won't be coming to see me. They can't leave the shop on a day like today. It's the best day of spring for retailers. And anyway, perhaps it is better this way. I could not bear being disgraced in front of them should I fail to make the grade. Der Mutigen gehört die Welt. Vad coolt, Kol! Det är ju fantastiskt. Det är underbart. Så om du ser grejer, om du vill, du måste inte, om du vill, om du ser någonting och så försöker jag slakta det, så får du gärna skriva en översättning. För att jag tycker det är kul. Åh, tack. Men vad bra att det är bra på tåget. Har lyssnat en stund, du läser det så bra. Tack. Okej, vi fortsätter nu. Vi fortsätter så vi kommer igenom den här början så vi kan få komma igång och klicka lite. 10 a.m. Mr. and Mrs. Zimmer have arrived. They come more and more often these days. It's always for business though. Father keeps saying to whoever will listen that there is no such thing as too much business in times like these. While the men get down to dealing in the study, Mr. Zimmer is an art dealer. Mrs. Zimmer helps mother in the shop. Hej Daniel. Ich bin... Det vet jag faktiskt vad det betyder. En flunken. Okej. Då är frågan, Daniel, menar du att du är en munk? Eller menar du att du är en berlinare? För det kan ju betyda både och. Hur som helst. Back to 11 a.m. Frau Beckman is expecting me. She's the rectoress of the academy. Better stop writing. Det är bra. Var en munk, Daniel. Don't forget the notification. Kiss parents. Jump in the first tram. Now off you go, Dana. Okej. Och det är ju det vi har sett. Vi har precis sett henne. Det är tram heter det på engelska. Den här typen av spårvagn. Som jag inte vet vad det heter. Det är inte en spårvagn. Rälsvagn. Whatever. Och en sån som går liksom i städer. Och sånt. Vi såg det. När jag läste där. Och så har vi hoppat här utan Bäckerei Baumgartner. Och nu ska jag smyga runt här. Och det verkar som grafiken är... Jag skulle bara kunna stå här och titta på alla detaljrikedomen. Det är så fint. Okej, vagen. Kan jag klicka på något? Hittills är det verkligen bara point and click. Alltså med musen. Jag har ibland haft... Så jag har spelat point and click där du har lite interaktion. Typ att du kan flytta scenen med... Alltså du står still. Men du kan flytta i sidled till exempel. Så du kan liksom sneak peeka åt höger eller vänster. Och ha inventory och sånt. Men hittills... Det är ju bara början här. Hittills verkar det bara vara klick. Bara vara klick. Så vi kollar här. Bara också att man ser detaljerna i tyget. Här på hennes... är det en jacka eller en kavaj? Så viktigt kanske. Och att det är en skillnad i det och lädret här. Bröden. Det är bröd va? Jo det är det. Big day today. Hey, Dana? Afraid so, Herr Baumgartner. Det utspelar sig i Wagen. Och jag är pinsamt dålig på geografi. Det är ju någonstans, alltså ett tysktalande ställe. Vi kan se här igen lite snabbt om det... det dök upp något här. Titta här en snabbis. Ska vi se om det stod något här. Alldeles i början. Nej, det gör det inte. Vi vet bara att det börjar i
Wagen. Wagen 1937. Och det vet jag bara för att jag läste en kort sammanfattning i början när jag... Eller inte sammanfattning, förlåt. Plott, typ. Jag letade åt den så jag läste det för de som kanske inte kände till bakgrunden. Liksom var börjar man spelet? Och där så var det då 1937, Wagen. Är det någon som vill kolla upp det snabbt? För du kan ha rätt, attackback. Det är påhittat. I need to hurry. Frau Beckmann said she will be waiting for me on the square at the top of the main street. Det där var behändigt. Så det här, nu gör vi om det. I need to hurry. Frau Beckmann said she will be waiting for me on the square at the top of the main street. Nu upprepade hon precis det första hon sa när jag klev ur trammen först. Så det är som en hint. Och ifall det frågetecknet upprepar ledordet, antar jag. Och ifall man inte förstår det, tryck på utropstecknet. Så får du mer liksom. Så kameran rör sig trevligt. Ja, det är sant, Waka. Kan vara Schweiz. Double click to excel. Titta, här har vi de här gosiga som brukar dyka upp i point and click. Att det finns, oftast finns det alltså såna här. För annars, för att liksom indikera vart man kan interact, vart det kan ske interaktion. Därför att annars så kan man ju sitta i evigheter och klicka på varenda liten. Jag har spelat sådana spel och det blir fort liksom kramp. Wagen. Ja, det är sant, Waka. Wagen betyder vagn på tyska. Här stavas det ju V-A-G-H-E-N. Men det är lika. Okej, nu kör vi. Looks like everyone left in a hurry. Oh my goodness, they must all be waiting for me on the Min square. hjärna frös, Waka. Den frös. Sådär. Ska vi se om det funkar bättre. Jag har inte ett kapat huvud mer. Livet är fantastiskt. Precis. Får se nu. Nej, klicka nu. Klicka nu. Dum, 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 dum. Dum, dum, dum. Secondary objectives. Throughout the adventure, you will sometimes be given secondary objectives. There is no obligation for you to accomplish these objectives, but if you do, they will lead you to interesting additional content and background information. Det gillas. Beware that active secondary objectives will be cancelled if you progress throughout the story before accomplishing them. So stay alert and do not hesitate to get off beaten tracks. Okay. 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 Men tjena, Jonsered Rocks! Willkommen. Passar bra nu när vi är i Schweiz, Tyskland. Kom igen. Kan jag? Okay. Not bad at all. I wonder if Papa would sell it in his shop, though. You just sound very British. Det är lugnt, Waka. Det är lugnt. Jonsered Vox lurking. I need to hurry. Frau Beckmann det said she will be waiting for me on the square at the top of the main street. Kolla på den här igen.
Se vad det var som sades där. Looks like everyone left in a hurry. Oh my goodness, they must all be waiting for me on the square. Hur går det när man är populär? Ja, nu ska vi springa. Nu springer vi. Bort mot djärvare mål. Och då kan vi hovra lite grann. Så här. Hålla musen över. Bara för att... Höger musknapp håller ner, då ser vi oss omkring. Det är bra. Då ser vi ju här att det är något vi kan kika på här. The National Socialist Party of Ostertal. I think that's what Papa calls the brown shadow. Nothing but jobs in uniform according to him. I'd better not hang around here. Eller hur, attackback? Det är som man känner maraton. Hon har talang för att springa. Det var sånt här lady spring. Jag vet inte, de kanske sprang så för. Jag ser nu. Damn bloody Vagaren. Rude! Okej, vi sticker. Är det bara jag som får alltså creep-känslor bara av att titta på den där banderollen för nazistpartiet där? Jag tyckte det var jätteobehagligt. Attackmacken, ja precis, men i den här miljön visst blir man sugen på en strudel med grädde. Jag ska erkänna, jag har aldrig ätit strudel med grädde. Okej, nu, men det verkar inte som, kan jag titta på något? Good grief. Jag kunde ha undersökt gettot. Hej, Swirl! Förlåt. Guten Tag, Frau Beckmann. Ah, Fraulein Rose, there you are. You're perfectly on time. Thank you, Frau Beckmann. Suffice to say, I expected nothing less. May I have your convocation notice? Ja, det verkar inte vara timeout. Attackmack, jag vet inte. Attackmack skriver så hon är en vegeren. Är det en motsvarighet till jude i spelet? Förmodligen. Alltså av det lilla vi sett nu, men vi har inte hört något mer. Vi vet inte mer. God afton, Restoration. Okej, liv. Så. Klick. Dra. Jag håller med Attackmack. Man får de vibbarna när soldaterna sa så där om henne. Hon skulle ju kunna vara det. Vagens himmelskå. Ja, i och för sig. Jag menar om de var ju helt tydligt med... For the concert. It's your convocation notice I need. National Socialist. Alltså nazisterna. Kanske bara var en hög. Otrevliga typer hela högen. Men hej! Hur säger du ditt användarnamn? Jag läser det skoj. Eller skoj. Den var du ville ha. Det hjälper om man Thank you, Fraulein Rose. Now, remember, performing at the annual spring concert is a great honor and rewards the best music academy student of the year. So it is imperative that you show yourself worthy. I will do my best, Frau Beckmann. The piano is ready. Make this day yours, Dana Rose. Det låter lite... Dana Rose. Jag tror att du har rätt, Attackmack. Vad häftigt. Det är ju jättefint gjort.
You can change the orientation of the camera by holding the right click. Naturligtvis. Jag ville läsa the right click mouse button av någon anledning. And move your mouse. Ja, det gjorde vi ju där nere. Åh! Tackar, tackar! Suveränt attackmack. Tack så mycket. Välkommen, Bimdurian. Säg till om jag slaktar era namn. Så, jaha. Klicka och håll in. Hold to look around. Alltså, det är så fint. Look. Okej, vi klickar. Goodness, there's so many people. They'll end up blocking the entrance of St. Cecilia's. St. Cecilia, the patroness of musicians. Shouldn't really say this, but may her spirit guide me. Come on, play something then. Oh, good grief. I'd better get started quickly. Absolut. Fin detalj. Fin med detalj. Med någon på balkongen. Är det här en del av det här? It'll be all right. It'll be all right, Dana. You'll not make any mistakes and they will come out of the tower. Observe. Once I've activated the piano, everything will be ready to go. Once I've activated the piano. Åh, tack härliga moderatorer. Jag såg en liten blink av någonting så här i ögonen. Det är intressant, för det betyder ju att jag ser det här först och då tänker jag att spela. Man ska spela det här. Men om hon säger sådär, då blir det genast lite så här, okej. Ja, jag verkar ha tittat på allt jag kan titta på. Så nu kör vi. I have to activate the piano first. Oh. There's a mechanism on the side of it. Once I've activated the piano, everything will be ready to go. Okej. Andra sidan kanske? Vi försöker. Och där! Så nära! Men hej! Hej alla prenumeranter! Tack, tack Daniel! Du. Det är jättekul att ni är här och delar det här med mig. Allihopa. Manipulation. This icon is displayed when you can manipulate the selected object. Select the marker and maintain the left click while moving your mouse in the appropriate direction. Okej. Klicka och håll in. Det räcker inte bara klicka på skip, vilket är intressant. Everything's ready. All I need to do now is arrange my sheet music and begin. Jag vet inte riktigt vad jag tänker om det här. Det är häftigt. Men det påminner om något. Det är liksom kombinationen av klassiskt och... Det kommer jag tänka på när jag spelar Tunic häromdagen. Det är klassiskt blandat med teknik. På ett fantasyvis. Men är det... Det måste vara en maskin.
börja med kontrabasen. Och den andra spelar. Eller hur? Det är därför jag försöker att bara njuta av musiken. Okej, det här är nu vinter 2004. Iron Tiger. Saltgruvan. Den rosten är fasligt väl gjord på gallren alltså. Diary. You can consult your diary to get a reminder of previous events. The diary also gives you access to your objectives and to the documents or items in your inventory. Press Okej. Jag verkar inte kunna interagera med den där. Use introspection to review the situation. Talk to Katyusha. Här. Scenen innan. Det är okej, attack Mac. Synd att du missade spelandet, för det var så vackert. Hon spelade ju där på orgeln. Eller vad det nu var. Vi är nu i det är vinter 2004 vid vad de kallar the Iron Tiger, alltså en saltgruva. Det har precis öppnats. Jag har ingen aning. Tjena eremiten! Läget? Kul att ha dig här.
Roll. Scenen innan utspelade sig 1937 i Wagen. Vilket det är ett tysktalande land. Vi tror att det är påhittat. Vi är inte säkra. Men alltså det var förslag, du vet, är det Schweiz, är det Tyskland? Så vi tror det är ett påhittat, det är ett fiktivt ställe. Och nu ser vi det någon annanstans. Nu ska vi se vad vi skulle göra här. Introspection. Jag gillar det här tejpade. Visst så det... Man får verkligen känslan av när de har tagit sig tiden och målar oss där. Det är liksom, den är stained, den är fläckig, gammal. Och så de här dit tejpade lapparna. Okej. Inventory. Jag har inget där. Documents. Inget där. Logic dictates. Här. Lite läsa igen eftersom det är en annan karaktär nu. Så vi får någon bakgrund. Seeking Kate Walker. Nick Cantons reports. Mrs. Olivia Foster. 1 Lexington Avenue, New York City. Dear Mrs. Foster, we have not had the pleasure of meeting. My name is Nick Canton, a private detective. A few years back, I was asked by the law firm Marson and Lawmont to find Miss Kate Walker and bring her back to the United States. As you will know, she's wanted by the police for alleged misappropriation of funds. Hon har fifflat med pengar. Tydligen. Jag insåg precis att ska jag göra en amerikansk accent? Det är ju in America. Vi gör det. Så vi särskiljer dem också. The pursuit of your friend has been hectic, to say the least. Indeed, I fear it has affected my mental health. I ended up being the victim of a serious accident, and now find myself in the Valsenborg Clinic, where I'm convalescing. Det här eremiten är nummer 4, som jag har förstått det. Fast de andra hette liksom Syberia 1, Syberia 2, Syberia 3. Den här heter Syberia. Hjälp mig. Min hjärna frös nu för att jag skulle säga det. Det heter The World Before. The World Before. The World Before. Syberia, The World Before. Men det är 4 då. Okay. This is where the parcel you sent to Kate Walker landed up. Your address was written on the back of the envelope. I'm given to believe that Miss Walker was among your closest friends, which is why I'm writing to you. I should explain that I'm no longer mandated by anyone to find the young lady. However, I must admit, I'm still keen to carry on with my mission. My sole objective being to try to warn Miss Walker about all the trouble she keeps getting herself into and, if possible, to persuade her to come home. Where are you, Miss Walker? Det blev en liten sån. Ja, jättetack Daniel. Jag säger tack också. Jag sa det förut, jag säger det igen. Tack så mycket. Tack för kärlek. Tack för sprid. Okej. Sista biten här på brevet. Nevertheless, I must admit that as I write this letter, I have no idea of her whereabouts, especially since my long convalescence has meant that I have lost track of recent events. I'd like to pick up my investigation as soon as possible to find your friend and hand her your letter. Yours sincerely, Nick Canton. Vem är det här? Vad knepigt. Är det... Ska se. Det här är inte daterat. Men det måste ju vara samma, för det är samma handstil. Det gillar jag. Har ni sett det?
De liksom skiljer lite på handstilar. Sådär. Texter, det är inte samma överallt. Det är också mysigt. Åh, hej! Okej, vad ska jag kalla dig? Tjofolket. No one lives forever. Det är helt sant. Men har du en förkortning som jag ska kalla dig? Alltså som du föredrar typ. Hur som haver. Tjena, läget. Kul att du är här. Vi fortsätter här under tiden. December 20... Det där var dålig engelska. Grammatiknörden slog till. December 23rd 2004. Dear Mrs. Foster, I hope this letter finds you well. I am pleased to inform you that I've managed to locate the Yukon nomads. They were escorting Miss Walker the last time I met them. They told me that despite the sacrifice of Oscar, the automaton. Är det de kallar de här som vi såg som spelade kanske? Är de en variant av det? Det är som ett annat ord för typ androider. To protect her. She was taken prisoner by a dangerous local fascist militia after almost a year of laborious investigation. This trail has allowed me to localize Miss Walker with near certitude. Jag läste with real attitude. Det känns alltså, de ger mig dåliga vibbar. Eller hur, Roll? Tack, du såg också. Jag bara... Attack Max, steampunk-namn för robotar och sånt. Klockspelsdrivna datorer, artificiell intelligens. Ja! Det är så härligt att se varianterna på det och att det kan vara så olika från spel till spel. Det är jättekul. Nu kör vi här. Vad händer här? Okej, jag måste sluta titta på honom. Han ger mig dåliga vibbar. She's detained in a salt mine. This mine is in reality a labor camp owned by a consortium of mobsters and the neo-Nazis in search of vestiges of past grandeur of their nation. I have just arrived in the region. As I expected, the mine guards refused to hand Miss Walker over to me. They even pushed back my attempts to bribe them. A bit on the light side, though, I must admit, due to my deplorable finances. The guards nonetheless assured me that she was well. For some reason, they burst out laughing on mentioning her close relationship with her cellmate and the way in which the two young women protected each other. Okay. Också, annan kul detalj. Alltså att det är olika lappar. Det är verkligen någonting som är skrivet över tid och så är det sammansatt liksom. Simona. Någonting. In return for the small amount of cash I could muster up, the guards promised me they would give the parcel to Miss Walker. In the meantime, until I find a way of getting her out of this hornet's nest, I have no other choice but to believe them. Är det hon? Är jag Kate Walker? Jag är Kate Walker. Okej, jag tror. Det måste jag nästan vara, eller? Okej, vi har... Hur gör jag det då? Vad spännande det här. Jag trodde det var en effekt eller något. Kan börja här med att... Det brukar vara bra att titta på saker i sådana här spel. Alltså allt man kan titta på. Observing objects from every angle will give you useful information about their origin or use. Right-click to rotate the object and move the cursor with your mouse to select the areas of interest. Okay.
trodde jag det var en typ ädelsten. Jag vet. Okej. Katusha's punk group. Would love to have seen them. Okej, kan inte göra mer. Okej. Papper. In the depth, Pushkin's poem. In the depth of the Siberian mines, keep your proud patience in the depth of the Siberian mines. Your sorrowful labor and great ambitions. Jag är på att göra honom till ryska bara farten här nu. Pushkin, det låter väl ryskt. Your sorrowful labor and great ambitions of your thoughts will not be wasted. Hope, the faithful sister of misery, will wake up your courage and amusement. In the dark underground, the desired time will come. Love and friendship will come to you through the somber gates as my free voice reaches you in your miserable holes. Heavy locks will fall down, prisons will crash, and freedom will greet you gladly at the door, and brothers will give you the sword. Alexander Pushkin. Helt rätt roll alltså. Fantastiskt snyggt plektrum. Okej. Se här, finns det något mer jag kan ta på? Nej, det verkar vara färdigtaget här. Ja. Back. Okej. Vi sticker hit. Code of conduct. Cell section 3, cell number 31, occupants Katyusha Spiridonova. Definite Russian. Gatewalker. Section manager Simona Kalinina. Det var namnet vi såg i boken. Kalinina. Code of conduct. 1. The color assigned to your team must be visible on you at all times, both outside and inside your cell. Any non-compliance will be punished. 2. The salt extraction quota must be filled every day. Any non-compliance will be punished. 3. The extraction of ivory and or patriotic relics must be reported to a site staff member immediately. Any non-compliance will be punished. 4. You must respect and obey your section manager, but also the entire site staff. Jag blev irländsk och bara farten var inte meningen. Any non-compliance will be punished. 5. Meals and rest are privileges, not entitlements. Any abuse thereof will be considered as non-compliance. Any non-compliance will be punished. 6. Each cell is granted a privilege of 5 liters of water a day. Any abuse thereof will be considered as non-compliance. Any non-compliance will be punished. Jag anar ett tema. Okej. Lugnt eremiten. Det blir bra. Det är bra. Jag var tvungen, den ryska accenten drog ur mig. Ja, det. Jag kan som inte låta bli. Jag gillar att göra röster. Okej, nu kör vi här då. Introspection. God, another day of hard labor. Hallå, Gorsnus, läget? Oh dear. Jeez, can't believe it's been almost a year since the militia sent me here. Gotta get out, move on, whatever that might be. But how, though? No news from outside, nothing. Does anyone even know I'm here? For Christ's sake, someone must be looking for me, mustn't they? Mustn't they?
Har någon gjort något opassande går och snus? Läser vi reglerna för Twitch-chatten? Nej, ja, det var det jag gjorde. Nej, vi läste reglerna för den här fångcellen vi är i. Vi är i en saltgruva. Det är ett fängelse och det här är jag. Det är ett ryskt talande inspirerat ställe. Det här är Kate Walker. Och hon läste bara reglerna som satt där. Det tog mig ett par långa sekunder innan jag fattade vad vi pratade om. Så nu ska vi tittar här, vi har ju rätt här. Ja, jag ska prata med henne. I better freshen up first and see how Katusha is. I'll pick up my gear after. Det är saker. Men vad härligt. Går och snus. Den obligatoriska fredagspizzan. Sleep okay? Like a bear. Vad gillar du för pizza? Yeah, I heard. Better get ready, Katusha. I feel like I've been run over by a tank. Ja. Igen bara går No one lives forever. Jag vill inte förolämpa dig eller så om du är okej med att jag säger No one lives forever så kallar jag dig för det. Annars, snälla ge mig något annat som ska vara en kortis. Jag har fått kortförkortningar av vissa. Det är helt okej att inte vilja ha en, det är bara så on the same page. När jag hänvisar till något du säger. Går snus, gotcha. Du går håll in på den ryska babusjka-accenten. Ja men det är ju ryskt. Då måste man. Okej, nu kör vi. Ska vi vara medkännande? Ska vi bara... Vad ska vi ta? Jag kan uppenbarligen inte ta liv. För jag måste prata med henne. Katusha. Fast hon är inte rysk. Kate Walker, hon är... infon vi hittade i dagboken sa back to the States. Så jag utgår verkligen från att hon är super... She's American. Okej. Vi kör bara på. Vi börjar här. Jag tänkte inte ens på det går snus. Gillar att man sitter i en fängelsehåla och ett alternativ är bara sorry guys, I'm out. I'm fed up with this. Okej, tack roll the guard. Vi börjar där. We should get going, Katusha. I mean, what if the guard catches us slacking off when we should be ready? Who? Simona? She's no altar girl, but she's not the worst around here. True. But I will be ready in time to leave. I just det är bara want to jag get som all the tycker rest att de I är lite can. lika varandra. Okej, jag kör vidare nu uppåt. Today's the day we're supposed to take over from Team Orange in Gallery C, right? Don't remind me. They say it's really tough. Isolated with no rescue party on hand. Which is crazy, because it's the worst gallery for cave-ins. Eller hur, Åka Sigtruis. Men jag känner att jag blir distraherad av det när de pratar. Vi bara, de är så lika. De är så lika. Kommer det att vara en plot twist här? Kommer de att... Det visar sig att de är secret twins all along. Det är därför de tog hit. Hon blev kidnappad. Vi vet inte varför. Okay? Här är det. Sure. Digging an assault mine 12 hours a day in the hope of finding a fragment of ivory? Couldn't be better. Don't let it get to you. Maybe I'm a fool, Kate. Maybe I should have listened to my folks. If I had stayed in line in the National Choir like a good little pawn instead of forming an anti-establishment punk group, I would not be here now. I'm glad I've got you, though. Listen, Katusha. We're going to get out of here, right? Yeah, right. If you say so. Come on, Katusha. Better get ready. Sure. Okay. 5 minutes, no more. Da? Da. Det är lite för perky. No.
No one. Ja, vi ser vad det blir. Det kanske kommer något och så känner du att vi bara förstår att det var dig jag menade och så. Attack Mac, Martha is dead all over again. Oh dear. Okej, men jag ska freshen up för när jag pratar med henne. Titta här nu, vad var den? Ja men titta, den har en timer här. Så vi ska pröva nu bara för sakens skull. How to freshen up a bit at the sink. Ja, nu för det så. Ibland så verkar det som att jag inte kan klicka på den där för att det är en timer som tickar upp. Så det är lite grann som när man exhaust an ability. Okay. Get ready for work. Storyn är... Jag är väldigt intrigued. Jag har ju förstått att det på något sätt är... Vi hoppar mellan 1937 till 2004. Från Wagen, påhittat tyskt ställe förmodligen, till den här saltgruvan. Jag har precis landat i saltgruvan. Och jag får bra vibbar. Det är väldigt intriguing. Det var intressant interaktion. Jag behövde klicka för varje splash. Men jag gillar det. Jag gillar stämningen. Det är väldigt atmosfär. Och det där är Simona Kalinina. Hette hon väl, vakten. Better not forget your good luck charm. Don't think I've ever seen you without it. It's all I got left. Ja, precis. Attack Mac. Bra vibbar. I ett apokalyptiskt nazistiskt dystopia. Ja, och den här kan man ju spela med kontroll tydligen, Waka. Så här skulle ju vibrationen funka. Så det är väldigt bra. Det är fantastiskt. Nej. Vilket välkomnande Risefall. Då ska vi se. Nu börjar jag skratta så mycket så jag måste... Okej. Oscars hjärta. Vem är Oscar? Har jag missat något? Jag vet inte vad som är mest disturbing, att det här är Oscars hjärta. Eller att jag inte vet vem Oscar är. Kan jag... där. Okay. There's all Oscar's data inside. I was lucky enough to steal it from the militia soldier who picked it up at the frontier between Baranur and the Yakast. Syberia, the world before. That is if I ever get out of here. Det är något sånt här point and click. Lite, för att citera Takmak. Det är lite mys. Vad sa du? Apokalyptisk nazistisk dystopi. Okej, finns det något mer jag kan ta på den? Nej. Och vi har suttit här och gosat oss åt hur fint det är. Underbart. 1-0 till roll. Då ska vi se här. Vad ska vi göra nu då? Men jag har ju... Hallå? Don't worry. I'll be ready by the time Simona turns up. Vi kör på här nu. Take. Glad you're here. Woo. Let's stay close, Katusha. Okay? Men ser ni här nu i den här vinkeln, då är de inte riktigt lika. Hey, you've got mail. It's for you, Amerikanska.
Thanks. No stalling, you hear? You got 5 minutes to see what's inside. Or else a less friendly face will come to get you. No stalling, you hear? Okej, kan jag ta på något här? Eller... Ja, vi kan prata där, men vi tar paketet. Blått kryss. Det ser ut som en liten miniatyr av den här vi såg i början. De här som flög och drog vagnen. It belonged to my mother. I used to play with it when I was a kid. This melody stuck with me throughout my childhood. I remember even my mother couldn't find out what it was called. Ett tag trodde jag att det var nötknäpparen vi hörde. Trevlig melodi. Vi gör så där. Jaha, okej. Jag trodde jag kunde typ plocka med mig den av någon anledning. Plane ticket. Gate close. Eat World Traveler boarding pass. Okej, det är en biljett. A plane ticket to New York. Måste kolla, såg man det här? Nej, det har de faktiskt inte satt ut. De har satt ut allt utom vart man åker. Alltså, okej. Okej, vi har tittat. Vi har... Olivia Foster, New York. What could she have sent me given our dispute after my leaving with Hans? You're leaving with Hans? The plot thickens. Vem är Hans? Strange. Oscar. What? August 23rd, 2003. Dear Kate, wherever you are now, despite the sad news it contains, I hope this letter reaches you in time for you to make preparations to return to New York. Your mother, Sarah Walker, passed away last night at Mount Sinai Hospital. She had been doing poorly for several months, and her death was no doubt a release. The funeral will take place Thursday, next week. We pushed back the ceremony so you can be with us. If I'm not mistaken, returning to the United States means you run the risk of having to answer to the law. Sometimes it's better to pay your debts to society instead of being forever on the run. And for once, just put aside those senseless, adventurous pretensions of yours. They've already cost you your friends and family. I beg you, Kate, please come back and say goodbye to your mother. Call me so we can organize your return in the best conditions possible. De är snygga attackmax-frillorna. According to her, you used to love the mystery of its melody. I promised her I would send it to you. Jag undrar om det är... For the sake of what's left of our friendship. Olivia, 212-359-1519. Well done, Dana, dear. I'm so proud of your concert on the square at the Academy of Music. Vi är tillbaka här. Okay. We shall find a pretty frame for your diploma. Thank you, Mother. Once you've finished your studies at the Academy of Music next year, you'll be able to start higher education at the Paris Conservatory. Won't she, Anton? Of course. Of course. Then, my darling, you'll become a great concert pianist. You make us so proud, doesn't she, Anton? Of course.
Of course. So proud. Achieve me timbers. Fantastic. I don't want to leave, eller I can't wait. Hur illa var trean? Tycker du väl? Vad var det som var illa med trean? Bash the Pirate. Jag har nämligen inte kört trean. Jag har hört om den. Men jag har inte spelat den. Jag ska ta... Har vi en åsikt? Can't wait. Okej, kör för det. Härligt roll. I can't wait to see the Paris Conservatory, even though I'll miss you both terribly. And it's perhaps not such a bad idea for you to move away from Wagen. Times are hard at the moment for people like us. I do worry about your health still. Thankfully, Herr Gustav agreed to take you on at the mountain refuge this summer. Oh, yes. The mountain air will do you a world of good, my dear. By the way, did you write to Herr Gustav to thank him? Oh, well, I was very busy rehearsing the concert, you know. The gentleman is offering you a job, Donna. Thanking him is the very least you can do. Yes, Mother, I'll do it right away. Jag gillar att man kan se att de har gjort verkligen så att hon inte är exakt en yngre version av mamman. Utan de har gjort det att de har försökt hon se ut lite som mamman och lite som pappan. Det är en sån där trevlig detalj i spel som gör liksom lite... jag vet inte, det kan störa mig när man så tydligt ser. Okej, du ska inte vara adopterad, men du har super afrohår och dina föräldrar har det rakaste av hår. Första exemplet som dök upp i huvudet. Returning Pirate. Jar. Men okej, Bash the Pirate. Tyckte inte den uppnådde varken storymässigt eller spelmekaniskt som ettan och tvåan gjorde riktigt bra. Fair enough. Fair enough. Då är det bra att jag har missat den. Okej, men då kollar vi här lite snabbt. I need a pen to write back to Herr Gustav. I think Papa keeps one in a drawer somewhere. He keeps one in a drawer somewhere. Jag vet inte varför det är så roligt, det bara är. Om vi tittar här. Ja men titta. June 1st, 1937. Concert went like a dream. What a relief. Feeling more confident now than ever to apply to go to the Paris Conservatoire. Just one more year at the Wagen Music Academy, then my journey begins. My journey to become a concert pianist. My dream. I can help my parents pay for the tuition fees thanks to the summer job I've managed to land at the mountain refuge of Silverspiegel. It was Adam Zimmer, father's friend, who put me in touch with her Gustav. Det stod got butterflies tidigare. Inte not butterflies. Vad roligt G. Gustav. The manager of the refuge who sent me a letter of employment. So my journey begins. Okej. Read. Snyggt. Snyggt, bra. Bra att the secondary quests har en annan färg på... Det är både annan färg på pappret och en annan, det är en liten... Inte en romb, vad heter det? Är det en romb? Den är inte rund, den är något annat. Det är såna här visual hints bara. Men då ska vi se till att inte glömma den här gången. Vi ska se här. Bash the Pirate. Jocke Kihlman skrev ju för svenska PCG om Syberia 3 så här: buggar, usla engelska röster, tråkiga pussel och menlöst manus. Inte en uppföljare värd väntan. The pain. Okej, titta. Vi ska se till att read the documents in the shop. Okej?
Okej, vi går och kollar här. Herr Gustav, my future employer. Thanks to this summer job, I'll be able to help Papa pay for another year of schooling at the music academy. Fraulein Rose, I am pleased to announce that I have selected your application for this summer's seasonal job at the refuge I am in charge of. Your contract will begin on Monday, July 5th, and will end on 31st of August. We expect this to be a busy period. Our refuge will be welcoming a group of scientists who have come to train in the mountain before they leave for an expedition to the east. Your daily duties will mainly consist of serving at meal times and contributing towards maintaining the refuge. Since I read on your curriculum vitae that you are a student at the Academy of Music, I will also ask you to perform on the piano some evenings. In addition, you will be fed, housed, and laundered throughout the duration of your work. I am looking forward to your arrival and wish you an excellent end to the school year. Gustav Renner, manager of the Cyberspiegel Refuge. Okej. Fabulistic. Vi har en inbjudan. Ja, jag behöver pennan. Jag behöver pennan. Här finns ingen The diploma penna. Frau Beckmann gave me after my concert on the musical square. Mama was so proud. Wagner Music Academy. This is to certify that Diana Rose has successfully completed the third cycle of piano education. Rectoress Karina Beckmann. Head teacher Edwin Kruger. Yeah, 1937. Okidoki. Back. Vi tittar här. Nu tittar vi bara så här, vad speglar? Jag ska ärligt säga, eller va? Nej, det är ramar. Det är ramar. Fint. Kan man titta på den? Det är ju fint. Det är jättefint alltihop. Ja, alltså detaljerna. De olika texturerna. Materialen. Okej, vad har vi här? Är det här? Du är on fire, går snuts. Vi är on fire idag, ikväll. Så sant, det är fredag. Okej, vi kör här nu. Måste jag... It's stuck. Papa really ought to tidy up. Aj då. Men titta. Gammal penna. Gammal ut. Maybe I could use it to write my letter to Herr Gustav. Maybe. Maybe I could use it to write my letter to Herr Gustav. I ought to put these away before I lose them. I'm pretty sure I know this piece by heart now anyway. The Hymn of Wagen, my favorite concerto. Okay. Det är kul det där att man kan interagera och liksom att man måste dra och hålla på, för att även då om det är ett point and click så blir det lite mer interaction, bara klick. It's a letter from Herr Zimmer. Okay, 22nd of May 1937. My dear Anton, I've received the paintings. Given their quality, I can only congratulate you on getting them at such a good price.
I can already tell that they will find a buyer amongst my American clientele, and we will get a good return on our small investment very shortly. Exactly, Sweeroll. Point, click, drag. On a more personal note, I wanted to thank you and your lovely Lena for the message of support included with your package. The doctors seem optimistic about Miriam's recovery. They think she should be back on her feet this summer. Which is passing day, I am ever more amazed that such a strong woman did me the honor of becoming my wife. However, I will not hide from you that we are both terribly downcast. Despite Miriam's Jag insåg precis att det är en annan stavning på Miriam. Medical history, that charlatan of an obstetrician had left us with serious hopes that this unexpected pregnancy would turn out well. Although it was clearly hard for us to take such a final decision, we decided not to run the risk of being met with further disappointment in the future. This concerns Miriam's physical health and, it must be said, the mental health of us both. I imagine that all there is left for us to do is to learn to live with the idea that we will grow old alone, Miriam and I, without any children. In such circumstances, my dear friend, you will understand that every day God gives us, we wonder about the expediency of remaining here in Ostertal, while the sound of the brown shadow's boots can be heard more and more in our streets. Miriam and I would perhaps be safer on the other side of the Atlantic where, as you know, I have the benefit of strong professional relationships and some well-placed friends in the New York art community. In any case, please know that you and Lena's support went straight to our hearts. This further proof of the unwavering loyalty that binds our two households has been the only ray of sunshine for us in this particularly somber time of our relationship. I thank you both again for this renewed expression of our honest friendship. Yours truly, Adam. Adam Zimmer. Okay. Det känns nästan lite vanvördigt att läsa det på tyska. Men han är ju tysk. Tror jag. Okej. Sitter vi här. Precis. Vi ska inte skriva brevet än. För att jag vill läsa vad som nu finns i Chopin. Don't forget to be very polite towards Herr Gustav. Okej, den här kan jag inte interagera med. My pen? Can't be far. It's in my hand. Okay. Papa, could your pen be around here somewhere? Could be, I suppose. Vorarlberg automatons. These machines are incredible. Det är en sån här. Det här är en... Det är en sån. Det var såna. Där. Det är de som är automatons. Fantastic. Vorarlberg Manufacturing. Automaton Factory. Made in France. Oh mon dieu. They are French, no? Are you the happy owner of a Vorarlberg's automaton? Remember that they are guaranteed for life. For any request for a replacement, repair or refund, please write to us at the address indicated on your warranty card. Où are we? Located in Valladolid in the French Alps, Vorarlberg Manufacturing are at the cutting edge when it comes to precision mechanics. Our state-of-the-art automatons are renowned throughout Europe and embody both the quality of our work and the respect we show our customers. We think all of our creations must have that little extra something that will make them unique, a genuine extra bit of soul.
Wagen and us. Although we, Vorarlberg Manufacturing, pride ourselves on having a close relationship with all of our customers, we maintain an even stronger relationship with Wagen and its people. Why are we so close? During one of his travels, our visionary chief engineer, Hans Vorarlberg, discovered a wagon that had been devastated by a notoriously terrible fire. Mr. Vorarlberg was moved by the situation, so he made our factories part of the effort to rebuild and mechanize the city, restoring its eternal beauty, while propelling it into modernity thanks to the latest automatons from our workshop. Okay. Vorarlberg. These were all very interesting readings, but I should get back to writing the letter now, or Mama will get cross. Vi jobbar på det. Papa's pen. Perfect. Okej, jag har pennan. Jag har en penna. Papa is so untidy. Jag har tittat i dem allihopa. Okej, back. Alltså, är det här riktiga tavlor? Det brukar man ju göra, eller hur? Man brukar sätta in... om det ska vara något historiskt, då brukar man vilja sätta in riktiga tavlor. Men här är det det. Eller är det någon som har gjort vad som ska vara riktiga tavlor? Jag har pratat med honom redan. Okej, det är ingen idé att gå ut än, för jag tror inte jag kan det. Alltså hennes spring är fantastiskt. Alltså. I should start to write the letter now. Ja. I guess I could use the sheets of paper on the front counter. Det var ju det jag ville göra. Hej Erik! Oj, finns det nytt spel i denna serien där jag missat? Har spelat 1 och 2 för länge sedan. Ser ju bra ut, känns det bra? Det känns jättebra! Och yes, det här spelet släpptes idag. Bara någon timme innan jag kom in här så släpptes det officiellt. Så det är pinfärskt ur ugnen så att säga. Du är bra, Roll. Din hjärna frös, det gjorde inte din. Vilket bra team. Okej, vi försöker. Vi ser. Roll. En fin inkpenna är nog bättre att skriva brev med än blyerts du hittar innan. True. Särskilt om det ska vara fancy. Det låter nästan som någon halvromans det här. Romansspel liksom. Ska vi vara professionella eller vänskapliga? Led mig, folket. Vi ser. Har vi en åsikt? 3, 2, 1, en halv formal. Okej. Tack, Roll. Vi kör på det. Här ränner. Här ränner folk på gatorna. Herr Renner, I would like to thank you for... Don't, Anna, it's too dangerous. Oh my! What in the name of... Jag skulle säga att du hade rätt, Attack Mac. Det är väldigt... det är helt klart den här världens take på judar. Vagarden.
Dana, darling, no, give it to me, please. Oh my goodness. What is it? What does it say, father? Eller tycker jag absolut ska göra It's Erik. nothing, Dana. Om click and point Nothing but och spite. storygrejer är din grej och du Will gillar they det. ever Så leave absolut. us in peace? Jag får redan bra vibbar av det, känns. Come on, Lena, my dear. Det är så fint gjort. Come on. Look at me. Don't let it get you down. Huh? Or we'll both end up in Paris Tavlan bakom honom with där. Dana. Okay. Take a peek at the notes. Ja, vi kan titta på något annat. Why would anyone do that? Why take it out on us? Without reason? Piss off out of here, you filthy Vagarans. Horrible! Fint gjort. Liksom spelet är fint. Vi ska tillbaka dit. Nu ska vi tillbaka till gruvan. Okej. Det är fint gjort. Men jag får obehagskänslor. Hur känner ni? Jag tycker det är jätteobehagligt med det här. Och särskilt tänka på att det speglar någonting som hände en gång i historien. Alltså hur det påverkade människor. Om det är så att Vagaren är en direkt parallell till judarna. Kate! Come on! We need to get to work now. Comply. Ignore. Comply. Ignore. Comply. Jag vill comply. Vi complyar. För jag vill ju inte att min kompis ska I'll get råka i started working problem. now. You push the cart closer and come dig next to me, okay? I'm very sorry, love. But we'll have all night long to cry. Okay. Hennes frisyr är verkligen fantastisk. Men det måste vara att... För de har precis samma färg på håret. Och på kortet vi såg på henne. Ser ni det lilla där? Nej, det där är ju hon. Det är ju Simona. Vad säger jag? December 27th, 2004. Just a quick word to let you know that I went back to the mine today to try to buy Miss Walker's freedom with the money you raised with your husband. Unfortunately, though, they refused again. It seems the militia preferred to punish Miss Walker for standing up for the Yukon nomads than to receive any money. Yukon nomads? Undrar vad den referensen kan vara då? Någon idé? Någon spontan fundering? As if that isn't bad enough. Another bribe enabled me to get confirmation of what you and I feared most. Miss Walker apparently broke down on learning about the death of her mother last year. The fact she missed the burial service really cut her up. Even her cellmate can do nothing to bring her out of a deep depression. I fear she will die of grief if we don't quickly find a way of getting her out of that unearthly place. Okay. Jag undrar om det ska föreställa att det var det jag pratade om, deras hår.
Om det ska föreställa att deras hår är smutsigt. Eller om det är... typ... Ja. Att de har gjort så med flit kanske. Men då börjar jag fundera på varför. Vad eerie. Ska putta den där snart. Jag vill gå och titta där. Titta på allt. Man vet aldrig när man låser upp något. A fitting metaphor for all of us in here. Det tror jag. Ja, vi ska. Kate, come! I need a hand over here. Schysst cut-off. Bra att det inte bara stannade utan att de hade fixat på något sätt så att det blev en övergång. Liksom naturligt. Hon stannade för att de ropade på henne. Stuck. Ska vi se. Jaha. So you can be with us. Yes, it's hold left click and move the cursor to progress. Ever on the run. You weren't there. Det här hoppandet mellan vinklar, alltså så att man verkligen följer med henne. Det är också, det här är lite olika beroende på vart jag håller musen, verkar det som. Ja, tack Mac, det är det jag letar efter. Det är väldigt cinematiskt, det känns väldigt... Det känns mycket som att man tittar på en film. Ja, hallå. Det är svårt alltså. För det är när den är röd, då rör den sig, men det floppar lite. Ja, påminner mycket om Heavy Rain. You didn't say goodbye. Jag funderar på det blå krysset, men det måste ju vara det här som vi läste reglerna in i cellen. Att alla celler är tilldelade en färg. Så man är en del av ett lag. She asked for you. She was scared. You broke her heart. Det visar bara på att hon är på Blue Team i den lokala paintball-ligan. She died asking for you. Kate, watch out! Sorry, I didn't see. Hey, look! Come on, let's go and see. Vad gör du, Kate? Nu blir det ju minus på listan. That could be our ticket out of here. Jag är med den på att det här också räknas som non-compliance på något sätt. Att råka riva ner en vägg. Det var ju så otroligt mycket non-compliance. Oh my god. Escape time!
absolut roll. Vad häftigt! Alltså det... Det är blått. Det är blåfärg i håret på dem. Det är därför de är lika. Ser ni det? Nu när det är ljus på dem så ser man att det är blått. Det är samma blå som de förmodligen har använt på ryggen och på, liksom på tyget, fast i typ pulverform. Oh, fair enough, du sa det. Jag sa ju det. Observe. Still looks pretty strong. No, I don't think so. No. Must have got it wrong. Trevligt. Du käftar emot när det är fel. Det är ju bra. Jag trodde att man kanske skulle råka, ibland har jag råkat ut för det, att man pajar det. Man pajar någonting i spelet så bara whoop-de-doo, nu har du förstört det för tid, okej. Jag vet att det inte är det, men det ser ut som snö. Visst är det fint? Where did they come from? Must be something to do with the train. Ja, det här är ju 2004 nu. Oh my god. Tror ni att det här är någon remnant efter... För 1937 säger de, då gjorde de en poäng av att det utspelar sig precis innan andra världskriget, alltså i andra världskrigets gryning. Tror ni att de har hittat liksom ett hål? Som en tidskapsel typ. Så de här har legat här sedan andra världskriget. Det tror jag. Det låter väl inte helt orimligt? Okej, vi tittar här. Ja, jag tittade ju på den här nyss. De ser lite... Ser de igen här nu när vi... Must be something to do with the train. Ser lite sjuka ut faktiskt. De ser lite... Wow, that's deep. Can't even see the bottom. Yeah. I love you, Gårdsnus. Det är ju verkligen on fire ikväll alltså. Must be the way out. I can see the light at the end. How do we get across? Don't go into the lights. I'm sure there's a way. Follow me. Har ingen sagt det till dig? Katalinka, vad du nu hette. Katyasha, någonting. You can hold down the left click and move your mouse in order to take direct control of your character. The character will then automatically follow the direction you are pointing at with your cursor. Hold left mouse button to make the character follow your cursor. Okay. Det är lite irriterande det där att jag måste hålla in på skip-knappen. Nu börjar jag titta på det redan. Jaha. Det här känns inte bra. That must be the way out. At the end of that tunnel there. Okej, får se nu. Okej, hjälp henne. Jag kan väl göra det. Jag misstänker att det är en quest, sån här sidogrej. If we build up enough speed, we should be able to use the height difference on the edge of the precipice as a takeoff ramp to get to the tunnel on the other side, and then get to the surface. Sure, that is if you can get the thing started. Don't worry about that. Back in the days with my band, I always used to repair our old van on tours. Wow! Wait a second. Just First, ja, jag I hade wanna redan take a hunnit closer glömma look det. at Hon har ju these varit bodies band and där. maybe figure out Once what upon a happened here. time. Full tank of gas. And it looks as if they were headed for the exit tunnel.
It's like they were ready to head out. Looks like they were in a hurry, judging from their position. They were shot. In the back. Det är typ det värsta. Vi skjuter i ryggen. Looks like Second World War uniforms. They belong to the Brown Shadow, the fascists who triggered the war before they herded up and massacred millions of innocent people. I wonder how a bunch of World War II fascist soldiers ended up here. Right, and who killed them just as they were about to ride out of here. One thing's for sure, though. We've got to give this motorbike a try. What? What do you think? You mean you want to jump over the ravine? Exactly. But the keys aren't on the bodies, I checked. They must be somewhere inside the train. You go and find the keys while I take a look at this motor. Will do. You'll be okay? Don't worry, love. I'm sure this beauty and I, we're going to become best friends. Okej, vi tittar här. För att göra oss helt säkra på... Ja men precis, det är inquire about the train. Go find the ignition key, Kate. Ja, det var den där. Jag hjälpte inte mig. Okej, vi prövar. Woo! Plötsligt rör vi oss. Fort. Aj då. If you get stuck, you can listen to a hint by using the question mark button. Wait for the gauge to be full and click on the button. Okay. Okay. Gå ut igen. För jag ville titta på resten här. This carriage is more luxurious than the other ones. Maybe a dignitary's? Looks like it was caught in a rock slide decades ago. Crazy to think that no one's found it. Until today. Jag vill upptäcka, det var den. Inquire about the train. Det är den som är sidoquesten. Och jag är rädd för att om jag går in så kommer jag att... More bodies. Looks like they were shot dead while they were eating. Observe. Okej, jag kan inte göra något mer där ute, så nu går vi in. Vi ser vad vi hittar här. Ingenting här. Another body. Great. Åh, hjälp. Jag gillar hur spindelnätet är gjort. Alltså både på kropparna men överlag. Okay. Officer's suicide note. Thursday, April 5th, 1944. I will be nothing more than a sack of bones by the time you, whoever you are, read this letter. Every day I have learned to be ever faithful to the fatherland and carry out my duty in the name of our illustrious leader. I would not have wanted it any other way. As per my orders, we have managed to accomplish our mission of securing the train in the agreed place of refuge hidden away from enemy hands. However, due to a landslide, we are cut off from the exit tunnel. So we are condemned to remain here forever with the train so that High Command can one day retrieve the secret it holds. This is a blessing in disguise, as the Red Army from the Eastern Front approaches, and we would most likely have been captured anyway. This way at least, our secret is safe.
The troops have become alarmingly disheartened, and so, to save them from betrayal and dishonor in their moment of folly, I have been forced to shoot them. For I have reason to believe that, in their desperation, they were planning to try to escape on the motorbike and then run into the enemy to reveal the whereabouts of the train in return for their liberty. I have hidden the ignition key as a matter of form. It now remains for me to do as duty dictates in the name of our leader and our homeland, so that his treasure will remain hidden until High Command is in a posture to retrieve it. Yours, Major Christian Sutter. Dark. Så dark. Så det är han sköt dem. Han sköt dem vi såg där ute. Och sen har han skjutit So this själv. Brown Shadow officer shot his own men and then killed himself to make sure the train was never found by the Allies. Whatever it holds must be priceless. Okej, ingenting där. Great. Major Suttel's last drink to give him courage? Jag blev så här nu. Vem kommer på idén att göra så här i verkliga livet? Ett lik. Ja, den handen tar vi i och flyttar på för att kunna ta på träet under. It's for the story. Jag tror att vi kan ha hittat den. I don't think I can make any use of that. Let's search somewhere else. Failar bara fault. It's a distinctive symbol of the Brown Shadow fascists. Many countries have banned it, and that's just fine by me. Okej. Okej, jag har tagit på allt här. Så. Han har gömt nyckeln någonstans. Frågan är, hallå, var det något här? I'm sure he won't mind if I search his desk. Han. Härligt roll. Jag brukar flytta handen på alla lika hit. Gorrsnus, hur många hemliga knappar har du hittat? Attackmack, hur många lik har du hittat? The plot thickens. Du har alltså bestämt dig i förebyggande syfte för vad du gör. Strange, a hollow shape. There must have been something in it. Oskars hjärta! Nej, här. Oj, men jag tycker jag ska få tillbaks. Spelet. Så. Ja, jag håller med, det är bra. Du har alltså fattat beslutet i förebyggande syfte, så om dagen händer, då vet du vad du kommer att göra. Man, det är bra, varför? Alltså, va? Det känns som att det är lite
det någon som har någon idé här? Nu är jag brydd. Det hjälper ju inget om jag snurrar. DJ-platta från Nazi-Tyskland. Alltså, om jag prövar göra så här då. Aha! Här finns det grejen. Nothing interesting here. Nej, det gjorde det tydligen inte. I don't think I can make any use of that. That must be the shooter. Okej. I'm sure he won't mind if I search his desk. Det vet vi redan att du har gjort. Hallå? Du är smart roll. Jag bara körde någon galen DJ-snurr. Jaha, vad låg... Och där låg det nyckeln. One of the keys is still covered in blood. Must be the one for the motorbike. One of the keys is still covered in blood. Must be the one for the motorbike. Undrar om jag kan... Jag har sett att inventoryt är så där också. Ja, det är dokumenten. De har vi läst, ja. Och här har vi tittat. Jag gillar det. Scout roll. Got him! Nu ska vi se. Du. La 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 la. Se nu. I don't. It hasn't been started for too long. But leave me to it and I'll see if I can get it going. If I can just get it to kickstart, we might be home free. Okay, I'll leave you to it then. I'm gonna go search the train a little more. Maybe I'll find something useful for when we get out of here. Sure. Där frågade jag inte ens, men det var för att jag tänkte att vi måste... Se nu. Vi kan inte hjälpa henne, för jag misstänkte att då kommer vi inte att kunna ta på låset. Det är det vi vill. Vi vet vad som finns här inne. Funkade det inte? Jag missade. Vill jag veta vad som är här inne? Tänk om det är massa lik. Hejdå. Kan jag... Aha! Man skulle bara klicka. Inte klicka och dra som jag gjorde. Då föll man. Kate! Your chariot's waiting! Hey! What are you... Holy crap! Det var en drake eller något. Wow! Fel genre. This is worth a fortune! I can't believe it! This is gonna come in nicely when we're on the road, babe.
Varför ligger det här? A masterpiece. The Brown Shadow must have looted it during World War II. Det är ju den! Det är tavlan vi såg i hos Kate Walker. Back in 37. Såg vi den också? Jag tror det. It must be priceless. Now I understand why the Brown Shadow wanted to hide the train so badly. There's a veritable fortune in loot here. Glömde klicka på den här. Ja, det gick inte. Okej, då glömde jag det inte. Det verkar som att en del av dem känner man igen. Men inte alla. Är det här kanske, för det ser ut att vara i samma stil. Så föreställer det att det är andra tavlor av samma konstnär. Nej, det är sant, gårdsnus. Det bådar inte gott för hennes familj. Alltså... Jag är intrigued, Ricefall. Du frågar mig vad jag tycker om spelet. Nu blir jag vill liksom dras in här. Det är snyggt, det är bra musik, det är atmosfäriskt, helt wunderbar. Och så känner jag liksom hur jag bara sugs mer och mer in i... För det är liksom musik, grafik och sånt där. Det är ett första intryck. Men liksom du måste spela en stund för att komma på ibland liksom riktigt vilken riktning går det i. Du kan inte bara döma det på det där första. Och det här börjar verkligen bara okej. Det känns bra. Det är inte bara se bra ut, det känns bra. Får se. Får se. Oh my God. Men alltså, va? Jag blev så fångad där. Det var spännande. Vad gör ni? Mina medströmmers. Det är fantastiskt. Det är underbara. We love you dearly. Okej. Vad ska jag göra nu? Back to the focus. What? Join her. What? Men då blir du ju jätteglad här, Ricefall, att det här spelet kan man faktiskt spela med kontroll. Vad ska vi ta? Vi tar... What? What is it? It's incredible. You gotta see this. Men det är hon! Det är Kate, eller? Yeah, it's pretty well done. I like the color of the rock face there. Is that what fascinates you? No, Kate. There! Look! It's right under your nose. It dates from 1937, apparently, but I can't make out the signature. Koba, or something like that? Anyway, what's so fascinating about it? You mean you can't see? Take a closer look. Sorry, you'll have to be more specific, Katusha, because I still can't see. Look again, there. The girl. She's your spitting image. Well,
Oh. You think so? Man ska inte You really think she looks like me? Come on, you gotta admit it's incredible, right? Either way, I suggest you put it away. We better get going. Så det här måste ju vara då att hon är släkt, alltså att det är en så här typ hennes farmor eller någonting. Historiemässigt. Liksom tidslinjemässigt. Okej, jag vill inte prata med. Jag vill titta på. Det var en fin. What became of the owners of all these stolen objects. Du bara visste. Nu vet ju vi att det är släkt på något vis till dig. Ja, den där tittade jag på. Den där har jag också tittat på. Men jag får ner för säkerhets skull. Men jag tycker att jag har tittat överallt. Så vad är det jag ska titta på mer? You should take another look, Kate. It looks just like you. Det är lugnt, Waka. Sådant händer. It's amazing. It's amazing. Okej. Mycket man trodde skulle vara bättre 2002. Waka. But I get you. Men vad kan det vara? Vad är det jag har missat där? Jag har tittat på allt. Jag kan inte titta på mer. Nu kör vi. It must be a sign. Hold it right there, girls. Scheiße. All right. You've caught us. But take a look inside this carriage. The train is full of treasure. We can all escape with tons of it. Just look. Don't move. Hon har väldigt intressant ögonfärg, tycker jag. Listen to me, Simona. You've always been good to us, so why can't we help each other now? We'll be stronger together. Sure. You've been nice little prisoners. I have nothing against you personally. But why can't I keep the treasure for myself? I could leave this rotten prison. Nobody will know. I could even say you tried to escape, which wouldn't be a lie. But Simona, don't! Don't take it personally. I just need a change of life. I think you can understand where I'm coming from. No! My sweet Katusha. Oh, Kate. Poor Kate. Now you're on your own. With a train full of treasure. Vad ska vi ta? Vad ska vi ta? Katusha, pang, pang! Oh! Jag går snus. Chocken är stor. Jag såg inte det där, alltså, nej. Jag borde ha sett det där framför mig. Men det gjorde jag inte. Jag är väl för fascinerad av grafiken och grejer. Försvann i skatten. Vad ska jag ta? Åsikt. Jag vill inte verka kall. Vad är minst kallt? Det här är ju en lögn. Vi vet ju allihopa, hon kommer ju dö. Tack. Tack, Gorsnus. Okej. Don't talk. You need to save your strength. No point, Kate. Kom igen. Listen.
That girl in the picture? It would have been so cool to go looking for her together, wouldn't it? Nothing's changed. I'm still taking you with. No. You gotta go. You gotta go and find out before the guards come. Find that girl, all right? Kate? Love you. Remember me, Kate. I'll close my eyes now. Musiken användes väldigt effektivt. Goodbye, sweet Katyusha. För hela den där scenen. Och det var verkligen... Alltså, the cinematic effect var fantastisk. She'll get to live. If only I could have given Katyusha the same chance. Ja. Nähä. Ja, jag verkar ju inte kunna... Det där var känslosamt. Eftersom jag inte kan göra den där andra. Ja men tack Siva Erik. Tack för att du kom förbi. Och höll oss sällskap. Ja, vad säger resten? Jag kör gärna på. Lite till. Jag är taggad. Och det är ju fredag. Gäsa, gäsa! Vi kör på här nu. Over there! Jag tänkte precis på det. Jag gillar hur de har gjort snöflingorna lätt transparenta. Alltså så att även alltså när de virvlar upp tätt in till vilket landskap. Även när de kommer tätt in på så blir det inte det här att man jag kan få lite så annars så att det kommer för nära. Det känns liksom inte. Men det är ju så här det ser ut när man kommer ut. Eller om man tittar ut genom ett fönster. Det här tätaste lagret ser ut så. Men jag tänkte på det, Rogue. Som sagt. Det var fasligt vad lätt det gick att starta den där. Den ska vara död i 60 år. Alltså jag vill bara se henne köra ner huvudet i snön och typ upp med färgen. Myller. Ja, det var vagn. Min hjärna frös. Snön, så det här vinden som blåser lite grann. Och då ska vi tillägga, jag har inte kollat om det här, vilken nivå på inställningarna det här är. Om det är högsta. Eller om det är liksom om du har ett default-läge som är, vissa spel har ju sånt medium.
ett år senare i Vagens blomdistrikt. Miss Walker? Miss Walker? Ah, there you are. Men det här är 2005 så det kan inte vara hon. Väl? Det här är ju 60 år senare. Okej, vi är lite artiga här nu. Please excuse me, Frau Wagner. I was trying to decipher this. Is everything okay? I found these for you. They might help you find that Müller shop you asked Jag tänkte about. fel. Tänkte att det var Thank you, Frau Wagner. Thank you so much. You're very welcome, dear. I'll be at the reception desk if you need anything else. Inte så illa pinkat det här också. Utseendet. Jag frös för jag tänkte inte på att nu har det gått ett år så då har hår växt ut och allt vad det är, utan jag tänkte på fel person. Throughout the adventure your objectives will be logged in the diary. You can open it by pressing... Ja, det vet vi. December 30th, 2004. Dear Mrs. Foster, it's with great pleasure that I am able to inform you that Miss Walker has escaped from the mine. Sadly, however, according to the guards, her cellmate did not survive the breakout. That makes one more death for the fugitive to mourn. Det är bild på dem. Där nere, det där är hon som dog, som blev skjuten. Katjusha. Och hennes band, förmodligen ju. She apparently headed west toward an unknown destination. Maybe she's headed for an airport, who knows. The plane ticket that you sent with the letter might have had the desired effect. After all, there aren't any more castles in the sky for Kate Walker to go searching for, are there? Dear Mrs. Foster, thanks for the information in your last letter. It should allow me to get back on track. If Miss Walker was last seen in Vegan, then Vegan is where I'm headed. I can hardly believe I've been searching high and low for almost a year now, from East to Central Europe to pick up Miss Walker's trail. She seems to have kept away from the main highways and cities. But there have been a number of sightings from country people and misfits. They mostly speak of a mysterious foreigner of few words. Apparently her only goal is to make her way westward, crisscrossing minor roads on her old motorbike, only pausing for short breaks and to do odd jobs to pay for her next tank of gas. She apparently doesn't bond with anyone and never divulges her motivations. The witnesses anonymously confer that she spends moments of rest listening to her mother's music box you sent her and contemplating some strange painting. Så de här noteringarna på slutet är ju så fina. Ja. Let's see. Use the phone book on the lounge table. Okay. Right. Guess I'd better start looking for shops called Müller that are likely to sell art supplies. Okay, vad stod det? Check the 3 right shops that are likely to have sold the painting case. Ja, det finns ju inga fler sidor här nu, så då ska vi se.
tittar här på... This one could do the trick, I guess. Nej. No. The case must have come from somewhere else. Där funkar. Den funkar. Jag antar det kanske är den. Men det makar inte sens. Och den är det ju inte. En mysig liten... Alltså animationen där är så fin. Den är så... Pawnbroker. Det skulle kunna vara... Den och... Blockworks? Eller Hatter? Det är 17 om jag tycker att någon av dem var särskild. I nailed it for 2 of my choices, I think. I just need to change the wrong one. Looks like I'm almost there. I just need to check one of my choices. Something doesn't feel right. Men vilken är det då? Det är antiques dealer. Pawnbroker. Har någon idé? Kanske? These 3 make up a good basis to work from. Let's see if I can rule out a couple using the map. Find the 3 shops. Turisteninformation. Men var... Find the 3 shops on the map. Okay. Let's see. Maybe the painting case came from this shop. Yeah, find 3 shops on the map. Automaten. Det är Pawnbroker. Miller and Son och en general store. One of my choices feels off. I should change it. Kanske en park.
I'm pretty confident about one of my choices. I nailed it for 2 of my choices, I think. I just need to change the wrong one. Hey. Looks like I'm almost there. I just need to check one of my choices. Something... I nailed it for 2 of my choices. One of my choices feels off. Ah. Looks like I'm almost there. I just need to check one of my choices. Something doesn't feel right. Vilket är det då? Ja men titta, det finns ju massa... I nailed it for 2 of my choices. Looks like I'm almost there. I just... Men vad gör jag? Jag har detaljer här. Det är C4, E3, E5. One of my choices feels off. I should change it. Two of my choices don't feel right, but one of them seems okay. Vi gör så här igen. I nailed it for 2 of my choices, I think. I just need to change the wrong one. Är det seriöst, golvsnus? Det är superkul! Men vad kul! Det är ju jätteroligt! Se nu. E3, E5, C4. E3, E5, C4. E5, E3. Men, hallå där. Då ska det här vara rätt. Eller? Har jag missat? Golvsnus, Hilfe. För det är E5. Den har vi klickat i. C4. Jaha, D3. Hjälper man kolla på rätt. D3. D3. I'm pretty sure about one of my choices, but I bet I'm wrong about the other ones. Men då är det ju den där som stämmer. Nu blir jag förvirrad. Gör så här. Nu tar vi det. Lugnt och metodiskt. Okej, hjälp mig roll. För det är D3, C4, E5. D3, C4, E5. Looks like I'm almost there.
I just need to check one of my choices. Something doesn't feel right. I should stick with 3 choices. Checking more locations. I'm pretty confident about... I should stick with 3 choices. One of my choices feels off. Är I should change it. det... My God, vad är det med mig? Åh, du har sett. Okay. So these 3 shops are the most likely to have sold the painting case. I need to pick the right one now. Mina hjältar. Jag vet inte vad som hände, min hjärna kortslöts. Men ni var här och räddade mig. Tack och lov. Jag vet, man ser inte skogen för alla träd. Jag ser bara prickar och trycka på. Okej. The district seems like it's changed a lot since when the phone book came out. The antique shop from the phone book is located in this district. Looks like it's full of similar stores. An industrial estate. Difficult to imagine an art supply shop could have prospered here. The shop I found in the phone book must be a hardware store or something similar. No doubt about it. This antique shop is probably my best shot. Better hang on to the address. Oj, förlåt. Skulle rätta till min slad. Jaha, ja, det är phone book page, okej? Page I tore out of the phone book at the guest house. It indicates that the Miller and Son shop can be found in the antiques district of Wagen. Okay. Just need to get the painting from my room and I can go and show it to the antique dealer. The painting in the room. Now I get why they call this part of town the Flower District. Well, it's very calm here. Still haven't bumped into any guests since I arrived yesterday. And that suits me fine. Can't say I get it. Men där inomhusväxter är väl en grej, eller? Okay. I get the impression I've seen that before someplace. I get the impression I've seen that before someplace. Okej. Ja, det är säkert för att fira ner lampan. Nu ska vi använda den magiska klick och dra. Alltså... Vad tycker ni so far? Har ni också good vibes? Hans. According to this flyer, he came to Wagen during one of his trips. Ja, den gick att översätta. Jag blev som till mig. Wagen's History Flyer, 1919. Ostertal is formed from the dividing up of several states after their defeat during the Great War. Wagen becomes its capital in a difficult economical climate. 1933. As the Great Depression from the United States reaches its height in Europe, the situation becomes critical in Wagen, with an unemployment rate exceeding 25%. 1934. Wagen owes its salvation to a strange French inventor by the name of Hans Vorarlberg. This young man, on passing through the town on one of his numerous trips to the east, stayed in Wagen to mechanize the entire city, which was destroyed by fire.
So creating thousands of jobs that boosted the stagnant economy before he disappeared as he had appeared. We owe him notably the town jewel, the musical square. 1938. After years of growth, brown shadow fascists annexed Wagen. There followed a night of murderous raids against the Wageran people. Ja! Det är människorna som... Det är som de... jag vill säga nazimänniskorna som dyker upp här. Det de kallade var ju liksom... Det syftade till det. De är ju Wageraner. Jag gjorde inte den kopplingen först. Jag trodde du skulle föreställa något annat. 1945, after years of fascist corruption, Wagen is finally liberated by the Allied forces consisting of Soviet, American, British and French troops, a victory greatly facilitated by the local network of resistance fighters. 1955, after a decade of being administrated by Allied forces, Wagen, and by extension Ostertal, recovers its full sovereignty and begins to transform its local economy. Ursäkta mig, varför? 1995, Ostertal becomes a member of the European Union. Intressant. Om vi tittar här, vi ser de här. Det är de fåglarna, det är en sån här fågel som hon har fått från sin mamma. Så jag är bara nyfiken på om hon är ett barnbarn till den här som vi har sett förut. Wagen Memory Lane Flyer. World War II Remembrance Tour of Wagen. As a tribute to the thousands of Wagerans deported or killed by the Brown Shadow during World War II, this remembrance tour will take you to the major locations where wartime horrors took place. We hope you will leave time for some silence as you stroll along this moving walk through history. It will take you to the following locations. The Bridge of Mists, the district that suffered the most from the terrible anti-Wageran raids in 1938. Remembrance Lane in the Musician District, where Wagerans from the ghetto were cold-bloodedly executed along with those who tried to protect them. And finally, the central train station, where thousands of innocent people were loaded onto the train of death. We will remember them. Sista här nu. The musical square, currently under renovation. The must-see destination of Wagen. No one can say they have visited the town if they have not at least seen one of the incredible mechanical concerts. The central station. Whether you arrive or leave from this station, one thing is for sure, its typical architecture is a landmark in its own right. The Antiques District. A destination not to be missed. This district is full of surprises on every corner, just waiting to be picked up by the knowing bargain hunter. The Bridge of Mists. An idyllic view of the Dombre. Unique. Instead of dome. Instead of a dome. Over the Dombre. Unique architecture and numerous traditional shops featuring local crafts. This historical monument is not to be missed. Okay. Okej. Okej, nu har vi nosat klart på det där. I hope it'll be just as calm when I get back. Wouldn't mind some alone time by the fire. Hope it still works. Okej, jag har tittat där, kom hit. Oh dear! Ja, den gjorde en hel kurva, okej. Det är lugnt.
Okay. I understand why Wagner's call their town the heart of Europe. It's literally in the center of it. Wagen is surrounded by the Alps. Switzerland is right on the other side. That's Germany over there. I wonder how far Barockstadt University is from here. Okej. Det är väldigt häftigt, för då får man en alternativ, alltså plats verkligen, vart Wagen ska ha legat någonstans. Det här är Tyskland. Och här uppe har vi Schweiz och så Alperna runt omkring. Ska vi se. Inni mini mini mo. Inni mini mini mo. Vad? That's not my room. Better not go in. Hur vet jag vilket rum som är vi? I think that's Frau Wagner's room. Det är fint. Det är lite spartanskt, men det kan man ju fatta, tycker jag. De har ju fågelsymbolen i där också, det såg jag inte förut. Jag såg bara namnet, Müller. The meager amount I've managed to save since I escaped from the mine. Katusha's punk group. Would love to have seen them. Ska vi se här nu. Vad finns det som vi kan ta på här? Perfect. I just need to take this painting to the antique shop I found earlier. Maybe Frau Wagner can tell me how to get there. Nu ska vi se. Painted in 1937. The signature is quite hard to decipher. Looks like it starts with a K. Mysterious painting. Okay. Ja, de la in den där. Visit the district before you leave. Men jag tittade inte på allt. Hello. I'll find her, Katusha. Just like I promised. And we'll find out who she is. Or was. Wagen, painted near a mountain. I can't decipher the painter's signature. The young woman on it. Who is she? Ja, det är som en... Vad säger man? Det är som en mindmap. Det är som sådana här som man ser i krimserier. Så här, bara, vem har gjort mordet? Det är som en tidslinje. Liksom. Börjar här, 1937. Och så dit. Dit. The painting was hidden in Major Suta's train, looted by the Brown Shadow. Yeah, the Iron Tiger. 1944. The train got caught in a rock slide. Det här är 7 år efter när spelet börjar. Och det här var ju runt... I found Major Suta's train with Katusha. Painting was made in 1937. It was stored in a music case. The painting case mentions a Müller shop in Wagen.
Och nu är vi här. Wagen 2005. I need to find this Muller shop. Ja, okej. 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 Nice. It seems like a lifetime since I enjoyed some good old-fashioned comfort. Room might not be as cozy as a you-call yurt, but it's sure more spacious. Du är så nyfiken på de här you-call. Vad är you-call? Vilka är you-call? De har nämnts några gånger, men vi har liksom inte fått se dem. Så jag blir väldigt nyfiken. Det är ju någon sorts nomader, vet vi. Det fanns... How strange to be here in Vagen. After months of roaming from east to west on a motorbike, after taking odd jobs here and there to build up a little nest egg to finance this trip, and to be able to stay in this guest house for a time. Lucky Frau Wagner let me in despite my appearance when I arrived, with my meager means. The days when Marson and Lormont paid for my travel expenses seems far away now. It's like they were someone else's memories, fading away with passing time. Guess I've changed. Since the death of Mom and Katyusha, pursuing my hypothetical double on the painting turned out to be too tempting. Comforting, even. In any case, I promised Katyusha I would find her. Jag tycker om när de gör så här. Det ökar liksom till det här cinemas. För mig får det mig att tänka lite grann på Life is Strange serien. Som jag har spelat en del. Vi ser. Visit the district before you leave. Jag tror att det blir sista rycket för kvällen. Jag vill verkligen gå och kolla. Jag misstänker att det handlar om att hitta en... It's very calm here. Still haven't bumped into any guests since I arrived yesterday. And that suits me fine. Ah! Ja, missat. Aj, aj, aj. There must be 3 years worth of emails I haven't read here. Better do some cleaning up. Ah, that's better. Och se nu. Ja! Du har rätt, Gorstus. Det är en riktigt gammal goding. Vi tar allihopa. Alltså vi får det gjort. Så vi ser vad vi lär oss. Oj. Way too many results that way. I'd never have located the Muller shop. Good thing I had Frau Wagner's documents. Men vad se? Där vill jag se. Det är lugnt, attack Mac. Sov gott. Kul att du kom förbi, jättekul. Vagen is the capital of Ostertal, a small country in Central Europe with a population of 9 million people. The city is built along the banks of the river Dombre, the third longest river in Europe, and is bordered by the Alps that separate it from Switzerland. As the 4th largest German-speaking city in the world, Vagen is renowned for its history, with its origins dating back to the 6th century, and for its architecture largely influenced by the Art Nouveau movement. Devastated by a fire at the beginning of the 20th century, Vagen became largely mechanized during its subsequent reconstruction. It since offers numerous curiosities that have fascinated generations of travelers and tourists. Its population, estimated today to be 1.5 million inhabitants, was subject to a marked decrease during the Second World War. Vagen
like the rest of Ostertal, was annexed by the fascists of the Brown Shadow. These fascists generalized persecutions against the significant local Vagrant community, until the community was wiped out during the genocide set up throughout Europe during the following years. The number of Vagrant victims from Vagrant is estimated as over 100,000 people. Hiker. The Iron Tiger refers to a region of Eastern Europe that has remained largely wild. It is mostly known for having been a defense line of the USSR during the Cold War. Soviet forces deployed a large amount of heavy military equipment in the region for the prevention of an eventual attack from the forces of NATO. Much of this equipment was abandoned on the collapse of the Soviet Union and left to rust or to be recycled by scrap metal and arms dealers. The region is rich in salt and includes a number of industrial hamlets that emerged with the expansion of mining. The activity was subject to a strong decline during the perestroika, or Reconstruction era, when the Soviet industrial fabric was sold piece by piece to the private sector. Some mines remained open, but became the theater of shady operations linked to organized crime and identity splinter groups. Prology. Sarah Walker. Oh my God, Mom was buried months ago. Obituary notice, August 25th, 2003. Sarah Walker. Following. Hej Despes! Kul att du är här! Välkommen! Vi är på sluttampen för kvällen. Och ja, de är så mysiga. Det är en sånt privilegium att få sitta och dela det med er så här på fredagskvällen. Ska vi läsa igenom det här. Så det här är hennes mamma. Ja. Sarah Walker, following a long illness, sadly passed away at the age of 65 on August 23rd, 2003. Då ska vi tänka här. Hon var 65 där. 48 föddes hon. Så det betyder att hon måste vara dotter till hon på bilden. Alltså hon som vi spelar som på andra stället, om det är en släkting. Involved in the field of culture, especially in opera, and much loved by her neighbors and friends, she leaves behind her happy memories to all who knew her. Sarah was also the mother of the brilliant lawyer, Kate Walker. Är han lawyer? Who has not been seen since she left for Europe over a year ago. The burial of Sarah has been postponed by 1 week to give extra time for the news to reach her daughter. It is hoped that Miss Walker will be able to come home to say a last farewell to her mother. Olivia Foster, a long-standing friend of the family, invites all those who would like to pay their last respects to Sarah Walker to attend the religious service at 2 p.m. on August 28th. Olivia and her husband, Dan, would like to thank everyone who joins them in their grief, as well as Frank Malkovich and the staff at Mount Sinai Hospital. I wish you could be here with me now, Katyusha. We would have found the shop together. Fallen idol goes missing. January 1st, 2001. Katerina Spiridonova, the one-time idol of Soviet's youth, is reported missing. The child prodigy, also known as Katyusha, joined the prestigious Soviet choral at an early age. Many were her fellow countryfolk, who shed a tear on hearing her performance on state radio of the famous song that gave her her nickname, Katyusha. The homonym owes nothing to chance. Instead, Katyusha's parents, devoted party officials, had planned out her life with the goal of making her the epitome of the model citizen.
But on reaching adolescence, Katyusha began to rebel. Moving from one more or less radical libertarian group to another, Katyusha ended up supporting every struggle against the established order. She militated for the rights of women, homosexuals, and every oppressed minority in general. A defiance took shape in the early 2000s when Katyusha co-founded a punk group. The provocative lyrics and parody of cabaret and patriotic songs began finding an echo in circles with a liberal tendency in the West. It would seem that the young woman disappeared in mysterious circumstances a few nights ago after a concert, when driving an old van belonging to the band on a country road. The wreck of the vehicle was found at the bottom of a river. However, one police source confirms that Katyusha's body has not been found, but that all the evidence suggests that her body has been carried away by the river. This has been contested by the other members of Katyusha's band. The young women claim that their leader's disappearance was mandated by their political enemies to reduce their friend to silence. There is nothing, however, to support this conspiracy theory. Sista grejen att titta på. The Brown Shadow. Okay. The Brown Shadow. The Brown Shadow is a term used to designate the wave of the National Socialism that swept across Europe in the first half of the 20th century. It first came to light in the 1920s in Central Europe. It rose to power in the 1930s and subsequently won over the rest of Europe, so triggering the Second World War. In addition to civil and military victims of the ensuing conflict, the racist ideology of the Brown Shadow is responsible for genocides that led to the systematic and organized deaths of millions of people. These genocides were carried out in a systematic and relentless manner until the liberation of the victims by Allied forces. Det här är anledningen till att jag tycker om att hitta datorer i spel. För har man tur kan man få en sån här infodump. Alltså att man hittar, så får man lära sig mer runt omkring. Nu ska vi titta här om vi har några caps här som Raven föreslog. Där satt jag. Rövs runt här. Ooh, wartime spoils. Gorsnus. Sorry, men jag måste säga det. Brown Shadow låter som något som uppstår när man litar för mycket på en fjärt. I see ya. I hear ya, I feel ya. Så, tillbaka till allvaret. Back to serious. Det här är alltså, det var ju det de hittade. Där i gruvan, hon och Katyusha. Wartime spoils found in clandestine salt mine. The discovery of a clandestine salt mine in the Iron Taiga region has both shocked campaigners of human rights and rocked the art world. It is reported that police descended on the illegal underground enterprise following a tip-off from a former slave. But slave labor was not the only surprise the police had in store. In one of the caverns they discovered a steam engine with several wagons full of prized wartime spoils. The missing masterpieces and other precious objects of art are said to have been stolen by the Brown Shadow during World War II. The find is estimated to be worth several $100 million. Police Chief Viktor Palinsky says, "The operators and the jailers have been detained and the mine has been dismantled. The slaves have been identified and after a short period of hospitalization will be released to their next of kin." According to one hospital source, many slaves have been reporting that they had not been mining salt as was previously understood, but ivory and strange artifacts. The police have not yet commented on these reports, only stating that the investigation is ongoing. With regards to the stolen art, Palinsky added, "Once our team of art experts has listened and identified the stolen objects, the difficult task will be to return them to the rightful owners." However, Chief Palinsky and his team might not have to look very far for the owners of many of the items.
The authorities have already received hundreds of calls from people around the world claiming to hold proof of stolen family heirlooms and artwork. Raven. Det var en brown shadow och sen blev det brown reality. Det är hårt. Ska vi se här. Men se här nu, logiskt sett så måste ju det här betyda ut. Oh, hi dear. Men nu är klockan 11. Och då känner jag att även fast det är fredag så ska jag prata med henne först och sen gör vi kväll. Eller ska vi göra kväll på en gång? Jag väntar i 10 sekunder. Kväll eller inte kväll? Innan vi pratar med henne. Ska jag prata med henne först eller ska vi göra kväll? Prata med tanten. Nu går snus på hugget. Prata med tanten. So, Miss Walker, were the documents of any help to you? Yes, I was even able to locate the shop I'm looking for. Thank you so much, Frau Wagner. Good. Let me know if there's anything else I can help you with. Do you mind if I ask you a few questions about your guest house, Frau Wagner? Oh, I'd be delighted. What would you like to know? Things seem to be quiet today. Oh, there's never many guests at this time of year. Actually, is she a guest too? Oh, yes. She arrived earlier. An elderly English lady. A former military officer, if I understood correctly. They say she's come on some rather unpleasant business. A burial, from what I can gather. Ah, yes, Miss Walker. And she hasn't let go of the telephone since she got here. I'd love to know more about you, Frau Wagner. Oh, there's not much to tell, really. At least nothing that would change the course of history. But I'm sure you've had an eventful life, haven't you? Well, I was born just after the war in Wagen, and I've never left. I opened this place and ran it with my husband until he died a few years ago. I'm sorry to hear that. You see, nothing to write home about. Then again, we were never ones for excitement, really. But we were happy, my husband and I. Jag uppskattar verkligen den här detaljen i språk. Alltså att de så konsekvent hela tiden kommer ihåg och faktiskt sätta in, kanske slut som en liten grej, men jag värdesätter det enormt. Att det inte bara att när man hittar dokument så är det på ett annat språk, utan nu befinner hon sig på en annan plats och där så är verkligen alla dokument, all text hon hittar som är inhemsk finns på det språket, i det här fallet då tyska. The room's just perfect. Thank you so much. There's no need to thank me, Miss Walker. It's my job to make sure my guests are comfortable. And it's not every day we get a young American lady on a motorbike in the middle of the night looking for a mysterious shop. It makes me feel like I'm in a detective novel. Okay. I have a few questions about Wagen. Good, because if you'd asked me about the latest scientific discovery, I'd have to say pass. But if it's about Wagen, then you've come to the right person, my dear. What can you tell me about the district? Well, it's one of the oldest districts in Wagen, traditionally working class. Myself and a few of the other relics who live here do try to keep it from modernization and mass tourism as best as we can. Other districts haven't been so careful, and the locals have been forced to leave their district because of rising rent prices. Apparently the shop I'm looking for is located in Wagen's Antiques district. Could you tell me how to get there from the guest house?
Your best bet is to take the tram, miss. The town centre is almost entirely pedestrian, and your motorbike won't be of any use there. You'll find the nearest tram stop at the top of the stairs, to your right as you go out of the guest house. To be honest, I haven't had much time to find out about Vagen and the surrounding area. What is it I should know? For one, Vagen is very old, renowned for its charm and culture. As for the surrounding area, it attracts mountain lovers mostly, it being so near to the Swiss Alps, of course. The banks of the Dombra, the longest river in the country, are the delight of summer vacationers. My, quest here is closely linked to the region of Vagen. Could you tell me a little bit about its history? I'd be glad to. The woman I'm looking for must have been about 18 in 1937. Was this an important date in the history of Vagen? Not that I know of, no. But I'm not much of a historian, and I wasn't even born then. All I know is that the Troubles came the following years, with the Second World War. So that year must have been a boom year for fascist ideology, when the Brown Shadow was still just another party vying for power by preaching hate. I found out about the woman I'm looking for thanks to a painting that must have been pillaged by the Brown Shadow during World War II. Doesn't surprise me. Vagen, and by extension all of Ostertal, was annexed and occupied by the fascists just before the war. They sacked, stole, and pillaged everything they could, just like they did in the rest of occupied Europe. Nothing else comes to mind for the moment. Thank you for your time. Well, feel free to come back and ask if you have any more questions. If you don't mind, I'm in the middle of a call. Have a nice day, Miss Walker. Gå ut. Och där stannar vi. För idag. Ha, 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 eller hur? Vi gör så här, det sparades nyss förmodligen. Så. Det var det. Vad tycker ni? Jag tycker att det har varit helt fantastiskt. Det är ju så... hörni! Fräkta mig, det här tål att ses. Bara titta, vi förstår upp det. Vi får se. Nu är det hon. Det var det inte när jag startade. Så jag undrar om det här är en sån här bakgrund som typ ändras utifrån vem du spelar som. Eller att den förändras. Nej, eller hur? Tack eremiten. Tack. Jättekul att du kom. Jättekul att ni alla kom. Växla över igen. Till chatten. Men visst är det spännande gårdsnus? Jag tycker också att peka-klicka-äventyr, det är inte bara det att de inte växer på träd, men jag har spelat en hel del peka-klicka-spel. Och det är liksom svårt att hitta ett, precis som alla andra genrer, liksom där alla komponenterna och särskilt liksom storyn driver det framåt. Och att liksom, det är bara alla bitarna liksom sitter ihop på något sätt. Att ja, det är fint, men det har en vrålbra story. För det är ju egentligen som en deckargrej nästan i det. Och att hitta något som har allt det där som hänger ihop på ett fint sätt har jag upplevt ganska svårt. Så när man då hittar någonting som bara yes! Det här fångade mig, det här kändes bra och har kört. Och jag är helt klart öppen om det är så att folk är intresserade att strömma lite mer av det vid något tillfälle. Den blev
hög nu igen. Det här. Sänka lite. Så. Är det bättre så, Raven? Det verkar leva sitt eget liv ibland. Jag är öppen för att ta upp det här vid tillfälle. Suveränt, jättebra. Tack för att du sa till. Ska inte behöva sitta och lida i onödan. Lämna en liten kommentar i nyhetstråden som släpptes. Bara en liten kommentar om det här är något man skulle vilja se mer av med mig. Så kan vi säkert peta in det någonstans. För jag tycker att det skulle vara så kul. Det är så roligt att få dela sånt här med andra också. På det här sättet. Vad skulle jag säga? Alltså jag är speechless. Jag är speechless. Det är ett trevligt utseende. Jättevacker musik. Ja men kul. Vad kul Gorsnus. Du får jättegärna skriva liksom. Bara skriva en liten kommentar där i den här grejen som de la upp idag om det här och bara det här skulle vara kul igen liksom, så att det syns och så kanske man kan se om det är några andra som hänger på. Ja, jag känner att jag håller på att börja prata i cirklar. Det måste jag kolla upp. Men du, snyggt. Gorsnus. Härligt. Härligt att du letar åt den. Om jag försöker leta åt något just nu, då slutar musiken. Jag måste hitta inställningen så att ni vet, bakgrunden inte tystas när jag klickar ut den. I alla fall, jag ska sluta dravla. Det är fredag kväll. Antingen så vill folk gå vidare till något annat nu när jag håller på och stänger av, eller så är det kväll som gäller att göra kväll. Jag vill tacka er. Men rasken. I'm sorry man. Jag hoppas att du tittar på det och så får du vara redo att hänga på nästa gång när vi kör det här då. Jag hoppas verkligen att vi får köra det nästa gång. Och jag kommer inte att köra det själv. Bara så att vi verkligen ska kunna uppleva det tillsammans när det blir av. Tack så jättemycket igen för ikväll. Det har varit jättekul. Och I love you guys. Ni är så mysiga att ha att göra med, och det blir så roligt och härligt och man bara njuter av det. A wild Uber appears. Okej. Godnatt. Sov gott. Trevlig helg. Så hörs vi hörni. Hej då.